Hello there Sparkles, what's up? Idag vet inte jag hur ljudet är för att min röst är väldigt, väldigt ansträngd. Och det är för att jag har legat sjuk. Jag har legat och sovit. För inte alls länge sedan så jag är dessutom nyvaken. Men jag fick lite inspiration om att göra en myth-busting video. Igen, jag har gjort den förut och jag kommer inte ihåg exakt vilka jag drog med i den videon, men jag har hittat en hemsida nu där det finns en del myter som vi kan diskutera. Åh nej, kommer jag ha den här i nyllet under videon? Den där kommer definitivt flytta på sig. Ah, den flyttar sig åt det hållet! Ja men då så! Bra. Källan som jag kör idag är från Forbes bland annat. Vi får se hur många det blir. Men Forbes är ju en väldigt välkänd tidning. Och har väldigt många läsare. Och den här artikeln är då... Herregud, jag hör hur jag låter. Alltså jag är så hes. Men ni får stå ut med det. Artikeln heter 11 skincare myth you should stop believing. According to a dermatologist. Första myten är då att om du dricker mer vatten så blir din hud mer återfuktad. Och det stämmer faktiskt inte. Alltså det påståendet stämmer inte. De har rätt i det här läget. Om du dricker en mängd vatten för att känna dig återfuktad, så kommer det här vattnet antagligen att gå till andra organ som behöver vattnet ännu mer. Vilket är samma logik när det kommer till supplement av olika slag. Speciellt de som är till för huden. De som ska hjälpa till att få huden att bli strålande vacker och som innehåller massa vitaminer som är bra för huden och allting. Det är säkert jättebra i teorin, men kroppen kommer inte prioritera att de vitaminerna går ut i huden, för de kommer behövas på andra ställen. Det kosmetiska kommer huden prioritera som sista utväg. Och det gäller ju då vatten också. Att inte tvätta sitt ansikte orsakar akne. Just det. Att säga att man inte tvättar ansiktet och så får man akne av det. Det hade jag kunnat tagit om det hade varit en 10-åring som hade sagt det. Men med lite utbildning, du behöver inte mycket, så kan man ju förstå att akne är så extremt komplicerat. Det handlar inte om du tvättar ansiktet eller inte. Om du inte tvättar ansiktet behöver inte det alls betyda att du kommer få akne. Och även om vi drar det tvärtom istället, om du har akne och tvättar ansiktet så kommer inte akne försvinna på grund av det, för att det finns många andra faktorer som har med akne att göra. Inte att du tvättar ansiktet eller inte. Sen tycker jag att tvätta ansiktet minst en gång om dagen, helst två. A spray tan kan skydda din hud från att bränna sig i solen. Det här är konstigt att det här fortfarande är en myt, för det står på varenda produkt. Varje fake tanningprodukt som jag använder står det alltid på att glöm inte att använda solskyddsfaktor, det här är inget solskydd på något sätt. Och de som är utbildade inom det säger exakt samma sak. Alla de jag har träffat i alla fall och som är utbildade ordentligt. Och hur kan det här fortfarande vara en grej? Att man tror att bara för att man har brun utan sol på sig att man helt plötsligt är bättre skyddad. Solskyddsfaktor, alltid använda solskyddsfaktor. Du behöver exfoliera din hud. Har du en frisk hud så behöver du inte göra det. Det enda som exfoliering har som effekt på huden
är ju en synlig effekt, alltså det är en kosmetisk grej. Din hud mår jättebra utan att du exfolierar huden. Ärligt talat så mår ju antagligen huden bättre av dem om vi tänker ut solperspektiv, för du har ytterligare ett eller två skyddande lager av din egen hud. Använd solskyddsfaktor i vilket fall, men speciellt om du exfolierar huden, för då drar du ju bort det översta hudlagret eller två översta som finns där för att skydda. Så ur ett kosmetiskt perspektiv kan man behöva det, men ur ett rent funktionellt perspektiv inte ens lite. Naturliga produkter är bättre än de säger, skriver inte en val, men jag antar att det är jämfört med formulerade i ett jävla labb. Och naturligt är inte bättre. Det är någonting ni aldrig kommer höra mig säga, och om jag gör det så är jag säkert superfull och skojar. Men naturligt är inte bättre i det här läget. Ett labb har tagit fram det säkraste för dig. Ett labb som tar fram en produkt har tagit fram det för att det ska vara så säkert som möjligt för dig. Om man gör någonting med naturliga essentiella oljor eller extrakt från olika växter och sånt där, för det är ofta där de här naturliga ingredienserna kommer ifrån, så innebär det att koncentrationen behöver inte ha samma reglering på sig, och du har väldigt mycket lättare att få allergiska reaktioner, eftersom de flesta blommor och växter i naturen har ett skyddssystem runt sig, och det här skyddssystemet är ju till för att förgifta liksom omgivningen som väljer att plocka, som väljer att äta växten. Att det här är inte någonting som vi vill ha koncentrerat på vår hud. Det kan ge allergiska reaktioner. Ögonkräm gör ingenting. Tycker de är en myt. Och de som känner mig vet ju att jag och ögonkräm, vi är inte bästa kompisar. Jag tycker att ögonkräm är en väldigt överflödig produkt som man inte behöver om man inte tycker om det steget. För det är så här, att säga att den inte gör någonting, nej det är klart att en ögonkräm gör någonting. Men de kan också, nu har de inte gjort det, men de skulle kunna sätta ett perspektiv med vad en vanlig ansiktskräm gör. Och till skillnaden däremellan är ingen i princip. Att du kan använda en vanlig moisturizer, en återfuktande kräm under ögonen också utan problem. Det är inget konstigt, det kommer varken ge eller ta ifrån, det kommer bli samma. Men det är klart att om vi säger att ögonkrämen inte gör någonting, nej, det är väl fel av mig att säga så, absolut. Jag ångrar det statementet att jag har sagt det, men det har ingen så supereffekt om du jämför med en vanlig hudkräm. Du kan lika gärna använda det istället. För det som företagen då har gjort, det här blir repetition för de som har tittat på flera av mina videos, men en ögonkräm är en produkt som ett företag har hittat på någon gång i tiden för att kunna sälja mer. Och det de då har sagt är att jo, men vi har tagit den här formulan och gjort den specialiserad för ögonen. Det har de inte gjort för det första. De har gjort det till en mindre storlek och höjt upp priset. Och sen finns det de som även gör... Är det fokus? Där. Och så finns det ju även de företag som gör på det sättet att de sänker koncentrationen av de aktiva ingredienserna, vilket gör ögonkrämen per se billigare att producera. Och därför bör den inte vara dyrare. Alltså det är ett försäljningsknep bara. Det är därför jag tycker att ögonkräm är onödigt i den bemärkelsen. Men gillar man det som ett steg, behåll skiten. Alltså om du tycker att det är mysigt att ha ett extra steg, gör det. Där tänker jag inte argumentera. Sår behöver andas för att läka. Jag vet ju, alltså jag har ju hört det här själv typ när jag var liten. Att, men vi måste låta såret andas så att man sover aldrig med plåster. Jag gjorde inte det i alla fall. Jag har nästan aldrig sovit med plåster. För men såret måste andas. Och det är klart att vad spelar det för roll egentligen? Alltså du för tiden.
nu för tiden så är det ju inte så att du lindar in ett sår i bara tejp typ. Så att det är väl egentligen irrelevant, men varför? Det enda som jag kan tänka mig att lufta ett sår är ju så att det inte ska bli liksom svampigt, eller måste säga att det inte bildas en miljö där bakterier frodas, där svamp frodas. Så att det är det enda jag kan tänka mig för varför man skulle låta huden lufta. Men du behöver inte retinol förrän du har fyllt 50. Behöver är ett väldigt starkt ord nu som Forbes har slängt ut. Du behöver inte. Att de säger att man behöver. Alltså okej, så här. De skriver att myten är att du inte behöver retinol innan 50 års ålder. Det är ju alltså, det är klart att du inte behöver det. You don't need it. Men sen är jag fattar att de vill ju hela den här 50-grejen, att man kan fortfarande förebygga. Jag har inte läst vad som står under, jag kanske borde gjort det, men det här är min tolkning av det, så att säga. Att du kan förebygga 20-30 års åldern med lättare retinolkrämer till exempel. För retinol har ju många fina egenskaper i huden, inte erfarenheter. Så att det tycker jag att du kan använda om du känner att du vill det, men behöver, nej, vi pratar om kosmetik här igen, man behöver inte ett shit. Du behöver inte solskyddsfaktor under hösten eller sommaren. Ja, det här har jag ju snackat om några gånger nu då. UV-strålarna som finns här i Sverige framförallt är som starkast vår och sommartid. Vi har inte så mycket... Tappade jag rösten helt nu? Ja, det här blir kul. Och sitta och redigera sen. Ja. Sommar och vår och sommartid så har vi både UVA och UVB. Vinter och hösttiden har vi inte UVB på samma sätt. Men vi har fortfarande UVA. Så ur det perspektivet tycker jag att vi behöver solskyddsfaktor året om. Toners är en nödvändig del utav en aknebenägen hudvårdsrutin. Ja, de som har sett flera av mina videos nu igen, du vet ju också om att just det här med toners är inte min starkaste prioritering. Den gör i princip ingen nytta som en toner. Alltså har du den i form av en toner så gör den väldigt lite för dig. Har du den som ett exfolierande steg, då är det en helt annan sak. Men använder du den i den formen att alltså, tonen ska återställa pH-balansen och lite sådär, that's not gonna work. Men att den är viktig för en aknebenägen hud, den är inte viktig för någon hud. Just det, de har ju även intervjuat en hudläkare här, en dermatolog. Och hon säger ju washing with a gentle cleanser and water is adequate to thoroughly cleanse the face. You don't need the skin to be 100% squeak clean and stripped of all its natural oils. Och det är lite det. Nej, det är inte det. Alltså, vi säger ju, vi har ju samma poäng att vi behöver inte toners, men vi säger det på väldigt, vi har olika argument för det. Gud, nu är vi inne på sista här. Jag hör att min röst börjar kajka ur nu, så att det blir inte en så lång video idag. Exfoliating devices, alltså typ, nej men gud, vad heter de en gång i tiden då? Nej men nu står det ju helt stilla. Foreo är ju en utav dem här, bland annat. Och så är den här med borsthuvudet, som en gång fanns också. Myten här i alla fall, att de typen av produkter behöver användas varje dag. Nej, de behövs inte användas varje dag. De är ett bra extra steg om man känner att man vill pampra sig själv lite extra den dagen. Eller om man har... Jag kan tycka att det är trevligt om man har varit typ haft på sig smink hela dagen. Och det har varit liksom mycket smink, om det har varit någon utekväll eller någonting. Och man bara känner att nu ska det bort. Bort, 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 bort. Så är det trevligt med en liten sån...
massage device. Eller exfoliating device. Jag kan bara tänka mig att det är samma som de menar. Ja men precis, spinning brush heads. Och de påstår här även att den, de kan till och med vara irriterande på huden. Och jag vet att just de där borsthuvudena hade ju en del mögel. Eller det kan väldigt lätt bildas mögel i sig och då blir det ju ytterligare... Då kan det ju bli ytterligare reaktion på så sätt. Men... det här var i alla fall de 11 myterna från Forbes. Om det är så att någon av er vet någon annan så hemsida med myter som ni vill att jag ska gå igenom, så antingen länkar det här eller så skriver ni till mig på Instagram som kommer där någonstans. Och där kan ni även skicka generella frågor angående hudvård, huden och så ska jag försöka förklara så gott jag kan helt enkelt. Och tyckte ni om den här videon så trycker ni en tumme upp. Och vill ni se mer av mina videos så är det bara för dig att ta och subscriba. Så tar du och jag ses i min nästa video. Puss i puss.